Tormir Arvidsson, jag sitter här med en väldigt tjock bok om Nebojša Novaković. Kom ut för ett år sedan. Jag sitter här och berättar lite grann om vad du har åstadkommit här. Det är en väldigt, väldigt fascinerande människa du har skrivit om, insakt. Ja, tack så mycket. Det är fort har det gått. Det är nästan konstigt att boken fyller ett år, men vi sparkar igång det här arbetet, jag och Nebojša, januari 2010. Då hade jag innan då, vi hade pratat om att vi skulle försöka göra någonting tillsammans och sådär. Jag hade en idé om att jag skulle göra ett manus bara baserat på intervjuer. För jag tänkte med hans bakgrund för detta Jugoslavien, Vasalund, Djurgården, AIK som spelare, AIK som tränare, Väsby. Jag visste att jag hade minst ett år på mig att göra intervjuer. Och Nebojša var ju i Sandefjord vid den här tidpunkten också. Så det passade bra att göra på det här sättet. Så jag började med att sitta i Viasat-studion januari 2010 och kolla på alla Champions League-matcherna och kvalet till Champions League. Och då fick jag en idé liksom att det här kan bli bra. Förutsatt att folk har någonting att berätta då. För att jag tänkte att Nebojša är ju inte ensam på planen. Och det är säkert många andra som också vill höra vad de andra människorna har berättat också då, som var med. Och sen visste ju inte jag innan att det skulle bli så här omfattande och så här bra som det blev. Men nu blev det en bok med ett Champions League-kapitel på 50 sidor tror jag. Där inte bara Nebojša är med, Stuart Baxter med, Rickard Norling, Ola Andersson, Mattias Asper, Thomas Lagerlöf, Daniel Tjärnström, Stefan Söderberg, Leif Karlsson, sa jag Mattias Asper. Det finns ju många med i alla fall. Ja, men det tror jag är viktigt att kanske understryka att Nebojša Novaković här är inte bara målet mot Barcelona. Han är inte bara målet mot AIK Aten, han är så mycket mer. Kan du berätta lite grann, Nebojša som person, du har ändå varit runt omkring i Europa med honom nästan. Men i alla fall i samband med den här boken har det blivit så. Kan du berätta lite grann hur den resan har varit både emotionellt och för dig då, men även för Nebojša? Ja, det var bra. Det började trevande. Första intervjun vi gjorde, det var på hemmaplan, det var i Solna centrum. Då fick han bara berätta om Champions League. Det var 35 minuter på diktafonen. Det var jättebra, för jag ville också höra hur hans... Ja, det han hade att berätta, hur det stämde överens med det jag hade sett också. Så det var inga problem. Sen bestämde vi kort därefter att jag skulle åka till Sandefjord. Så då gjorde jag första besöket där i februari och var där torsdag till söndag tror jag, första svängen. Då började han också prata och sådär. Så då kom jag hem med ett par timmar och tyckte det var bra, var det. En bra start och sådär. Sen började jag intervjua folk på hemmaplan här också då, i Stockholm och sådär. Flera stycken. Jag tror Daniel Tjärnström, Stefan Söderberg, Rickard Norling var de första jag intervjuade. Sen fortsatte det med Thomas Lagerlöf. Vilka var mer? Bo G.T. Petersson i Vasalund. Alla hade mycket bra att berätta sådär. Och sen så var jag andra besöket i Sandefjord, det var på sommaren där 2010. Jag åkte dit innan midsommar och då var jag där 6 dagar och då lossnade ordentligt för Nebojša. Då kom jag hem med nästan 6 timmar på diktafonen. Jag satt och tänkte liksom, titta efter så här att jäklar liksom vilken, det här kommer ta tid att skriva ut, men så fort jag började lyssna på det här så då kände jag efter det besöket där på sommaren att nu det här kan bli en bok. För då hade jag också intervjuat Johan Mjällby, Dick Liebman, Andreas Andersson, Ola Andersson. Jag hörde liksom att jag fick så mycket bra material från alla de här personerna. Och Nebojša är ju, vi kände ju inte varandra alls innan det här började och sådär. Så att jag har fått ett bra intryck av honom förstås. Alltså han är en, vad ska man säga? Han är väldigt privat igen och väldigt blyg tror jag till och med inför folk som man inte känner. Sådär. Jag tror han släpper väldigt få in på livet. Det var någonting som visade sig mer med tiden och sådär. Men får det här på något sätt chans att lära känna Nebojša utanför Sverige, framförallt utanför AIK? Hur är det där borta? Vad för slags fotbollsprofil är han där på? Det är han sen känd på något sätt borta i Sarajevo? Därifrån han är i Kutorac, där är han nog väldigt känd. Sen tror jag då folk känner till honom runt om Sarajevo överhuvudtaget. Kutorac heter den här
förorten åt Sarajevo där nerifrån. Och där vet ju alla mycket väl vem man är. Bratstvo Vojkovic i moderklubben där, så har du en hel vägg där tapetserad med Nebojsa-bilder och sådär. Men han var ju ändå i näst högsta ligan. Och jag menar, det är inte dåligt för ett så stort fotbollsland som menar Jugoslavien. Jag knyter yes! inte skor. Vad gör att Nebojsa Novakovic ska få den här? Jag tror att vi alla är överens om att han är en stor profil i AIK. Det finns ju många stora profiler i AIK. Mm. Vad gör att Nebojsa Novakovic är en sådan spelare, sådan tränare, sådan profil i AIK att han förtjänar och har fått alla de här sidorna? Det är för mig är han ju en artist och en hjälte, men det tror jag han är det för jättemånga. Det har ju också visat sig. Vi har i alla fall sålt 1000 böcker hittills nu på ett år med en marknadsföring som nästan har varit obefintlig, och det har inte varit med flit. Det är bara det att det har inte funnits tid och utrymme. Vi har förstås varit jätteglada för den uppmärksamhet vi har fått och sådär. Men sen, jag tror också att i den här boken du får också en inblick hur du jobbar som tränare i AIK, som jag aldrig har känt till i alla fall att man har fått innan. Hur man tänker liksom, om du har konkurrens på en speciell plats i laget. Man letar efter spelare, man är ute på fanforum och letar efter liksom information och sådana här saker. Och sen just att han har kommit till AIK 3 gånger med, en gång som spelare och 2 gånger som tränare. Det är det väl ingen annan som har gjort, vad jag vet i alla fall.